Ah, ok, 20 ans, des commandes. Fan, jag följer dig inte. Tjena, Skrivsbabel. Jag fattar inte varför inte visar bilden på Sagge visas här. Det är jättekonstigt. Det har alltid visats förut. Jag har inte ändrat någonting liksom. Du har inte någon sån här OBS igång eller någonting sånt där? Alltså den. Ja. Om jag har OBS igång. Att programmet på sidan trycker stänga ner eller något sånt. Jag tror, ja det är kärlek. Jag var tänkt. Ja, det är faktiskt sinnessjukt irriterande, men det var jag. Ja, det är konstigt att alltså. Jag aldrig... Men vi är igång live nu, eller? Mm. Kanske någon av gubbarna kan hjälpa oss. Ja, någon som vet man, hur man får den där videon synas här. Det har alltid funkat innan, liksom. Ja, det är helt sinnessjukt. För det är ju en liten så här, det är som grejen att den har jävla liten. Inställningar. Samtal. Ljud, video här. Fan, jag fattar ingenting alltså. Jag ser ju din video, jag ser ju dig. Jag får inte Ja. in det. Jag tycker det är jättekonstigt. Liksom, du har bilden på datorn men kan inte få in det i OBS. Jag förstår inte liksom. Det har du gjort, då har du löst hela tiden. Liksom. Vad menar precis, det är en liten skärm. Precis, vad, exakt. Jag kan inte klicka på den liksom, den där lilla. Jag får klicka på den hela tiden. Det är så roligt. Jag vet inte om det är OBS eller Skype eller vart det laggar liksom. Det är det som jag tycker är skumt. Vad händer nu? Jaha, man tar bort det i täckande. Ja, det är härligt att höra, gubbar. Ja, det är rätt. Det är rätt. Ja, men vi kör igång då. Vi skit samma, det brukar vi göra. Nej, vi kör igång bara. Det är inga konstigheter. Jag vet inte vad. Jag ska starta om datorn för att få det löst. Men tydligen så vägrar jag. Ja, kan jag försöka göra så här? Testa ett annat fönster bara. Jag kan väl säga lite att jag tycker att början på veckan här efter den trevliga helgen med måndagskvällsmatchen och även gårdagens kvällsmatch att jag har sprungit lite kallt. Jaha, helt fel. Otrolig bad beat på Newcastle där i 95 minuten i måndags. Följdes ja. Upp av att jag hade 0-0 i halvtid igår i United Paris och sen så slaktade Paris drömmarna om den skopen. Mm. Så att jag kliver in med väldigt ödmjuk inställning till Europa-tipset idag. Jag är lite liksom besviken över måndag tisdag. Mm. Mm. Och har varit kall tycker jag nu växt veckor. Alltså. Jag tycker jag har kommit fel. Liksom. Marginal är fel lite, ja precis. Ja, men det var kallt på stryket också ett par veckor nu. Och... Mm. Ja fy fan syre, den liksom... Första dagen på veckan liksom ska man bli totalt sänkt med det där jävla skitmålet alltså. Mm.
Men plus 05 var ju det mainspelet, och det var ju en bomb, tycker jag. Det tycker jag var riktigt fint. Men det är samma sak som under, det går väl fint också. Det var ett mainspel, det är bara att du trycker på lite hårt med den 0-0-arna till höger och vänster. Egentligen sätter du ju båda spelarna, båda målen. Båda är ganska likadana. Mainspelen sitter, men jag är så liksom taggad på något sätt att liksom allt ska sitta och börja liksom... Men det är sällan, jag kände ändå... Du har ju rätt, fokuserar man bara på mainspelen så är det ju skop. Jag menar det här, det där menar. Så egentligen så skulle du ju ha, så är du inte kall, det är bara att du liksom, du anser dig själv inte kall för att du har... Ja, du har rätt. Det blir fel när man ska in och rota på alla de här udda marknaderna. Ja, men det är inte fel, men alltså du kan inte, man kanske ska ha lite någon slags jämn insats där på bägge de två liksom. Jo, jag har lagt upp mina spel här i ser du det här? Mina spel i Champions League. Men det såg jag, och jag är precis på samma bana. Jag snackade med Dybban här för en stund sen, och vi hade också ganska likadana tankar. Att jag tycker liksom det här med plus 0-5 på Ajax hemma i Champions League och öppningsmatchen. Jag, du vet ju att jag har gillat Ajax redan från start i höstas, kommer du ihåg det? Ja, jag vet. Jag noterade deras... Nu vet jag dock att nu här, att de har för första gången hamnat i en svacka. Ja, exakt. Men jag tror mycket av den svackan handlar om att de... De är peppade, de laddar för den här matchen liksom. Ja, precis. Och Real Madrid liksom ska gå dit och vinna. Så jag tycker det är tufft att det ska vara en minuslina på det sättet. Sen snurrade jag den här andra matchen också i mitt huvud. Spurs. Och jag tycker att de förtjänar att bli spelade på. Jag tycker liksom även... Du ser ju, de verkar ju liksom, även när det ser utlöst ut på plan, så vinner de matcher. Ja, de har ju en väldigt svacka, men jag tror också där att de kommer göra en bättre prestation ikväll, liksom, att det är där den handlar om. Definitivt, liksom. De spetsar till nu ännu ett snäpp, liksom, med laget gentemot senast. De körde ju ändå reserven på mitten tillsammans med Wings. Den unga killen, han... Skip eller vad han heter. Nu spetsar de till det med, och så blir det en ordinarie backlinje, så som jag förstår det. Och det är hemmaplan, och jag tycker Spurs har ett jävla flow, alltså. Det går inte att inte imponeras över dem, alltså. Nej, så att det är helt rätt. Det är de spelen. Och då kan vi ta direkt att det blir minst tregradering, kanske ett kryss i första matchen här då. Och så första, andra matchen, så är ju 49%, det är lite överdrivet på Spurs. Så man kanske ska ha någon slags gradering med ändå där. Ja, man, just nu. Men samtidigt så tycker jag att det är helt okej. Alltså, känner man att de är bra liksom, varför inte? Ja, men jag tycker också det. Det är den här balansen. Man måste gå hårt på de idéerna som man har liksom. Det här med att spela efter sträcken och sen på känsla, att man går emot... Man kan ju ha det som reserv där tills man har gått igenom kupongen. Ja, precis. Sen Leeds är ju... Jag menar, Leeds är ju supergardering. Jag säger liksom inte att de inte vinner. För att de är ju klart de här stora favoriter hemma mot Swansea här. Men 70, när vi kommer upp i 74%, då det liksom, de står igen och 70 nästan. Liksom, 65. Ja. Vad fan. Nej, det blir, man blir ju tiltad, ja. Precis. Ja, man måste ju typ gardera liksom. Ja, så det är jävla villa igen liksom. Det är också skit. Jag vet inte riktigt alls, men det är svårt alltså. Nu fick de ju en boost senast. Ja, men samtidigt tror inte jag. Jag vet inte vad det ger för effekt liksom. De har ju skämt ut så. Om man säger så här, som Aston Villa fans så är man ändå inte helt nöjd liksom. Nej, fan. Det är tre mål i snitt de släpper in match efter match liksom. Jävla, vilken häftig gardering på Derby alltså. Ja, den är jättefin att gardera, precis. Helvete, det är nästan ett kryss idag. Ja. Jag ska se, där var det. Det här var en intressant, alltså. Det här var en intressant spik. Alltså, Norwich har ju gått extremt bra, då måste man ge dem. Men jag menar, Preston, det är, vad fan. 100%.
Det var en häftig, det var häftig drag. Kanske ett kryss då. Ja, men jag tänkte säga det också. Frågan är hur hårt man ska gå emot. För jag gillar den kraftigt alltså. Ja. Alltså jag gillar den riktigt kraftigt. Nästan så att man kan spika till och med. Mm. Jag är inne på det liksom. Att jag gratulerar Norwich som gör det förbannat bra liksom. Mm. Men det har alltså inte kommit en reaktion på väldigt länge nu. Nej. Och ser man till alla övriga Champions League-lag och topplag, så ser man det kommer. Det är så jävla, det är så jämna lag. Mm. Det är bara kolla gårdagen. Såg du gårdagen? De fyra matcherna. Ja, precis. West Bromwich chokar 2-2. Det enda laget som höll upp favoritskapet, det var Bristol City som vände 0-1 till 2-1 i 90:e. Ja. Så att det är ju sköna drag. Mm. För det är ju en svår kupong i övrigt. Just. Verkligen. Ja, men, och sen Wigan Stoke, jättefelsträckad. Men Wigan som stora favoriter. Medan Stoke är favoriter på Drawn or Bet. Det här kan man nästan ta bort Wigan i det här läget. Och Sheffield United däremot, de verkar jävligt starka. Alltså nu gjorde de ju, fick de där i... Det som hände nu mot... Men det var ju helt sjukt på något sätt att de vände. Vi såg ju den matchen live när vi hade turneringen. Och det var ju 3-0 rättvist på något sätt liksom. Och sen bara hände det sjuka grejer liksom. Vad fan hände liksom? Nej, helt ofattbart. Ja. I 75 minuter var de helt utlösa liksom. Ja. Nej, precis. Brentford är faktiskt en... Men jag är nästan sugen på jävla Sheffield United där alltså. Men det är klart att... Det där är Tony Pulis, han är bra på det där. Ja, precis. Det finns en liten oro i den toppen. Så att någon slags liksom... Ett kryss där skulle inte vara fel heller kanske. Och som utgång. Ha liksom med lite stora ställelse. Europa-magen, det är bara spika av Brentford. Aston Villa läcker och Mopac kommer att show. Ja. Han finner i Norwich, han är sjukt het alltså. Ja, men Europa-magen har rätt där. Jag gillar också Brentford. Ja. Det är ett bra lag alltså. Ja. Vad fan, vad är det här? Jag blir så förbannad på det här med... Aktuellt, det måste ju vara något fel på den här skiten. Något jag ska lösa här nu, jag ska lösa på något jävla sätt. Något jävla sätt ska jag lösa det på. Ja, det skojar jag inte. Jag ska inte lösa den. Här, nu hittar den. Nu. Så! Har du löst den? Det var någon enkel grej eller? Det var den knappen. Men, där ja. Men den där grejen var inte borta i Skype. Den låg här borta man har sett liksom. Där man tryckte på den liksom. Åh fy fan. Nu så. Vilken jäkla grej. Ja, då är vi med. Nu är vi med. Nej, men om vi går igenom de här matcherna slut och så kan vi snacka lite Champions League igen sen. Reading Blackburn. Också en sån här garderingsmatch helt klart liksom. Blackburn till och med liksom möjlig spika till 30%. Men ja. Det är i princip så man startar, men det känns nästan som en hel gardering var det där och hoppas liksom. Alltså det är ju alltid fint att kunna hitta spiker om där, men det är ju inte lätt. Nej, alltså. Den där är supersvår alltså. Den är extremt svår. Jag tror man bara ska liksom, det är så match man kanske bara ska spikkryss eller liksom. Arlind frågar, vad har du på Ajax Real? Uppe i högra hörnet står det mina spel. Och det är Ajax ett kryss då, och sen så Spurs att vinna matchen. När hälften tillbaka på lika. Sen är vi... Den här är en trevlig match. Malmö-Chelsea. Jag vet att det är mycket folk som snackar Malmö nu liksom. Som är peppade för den här matchen. Ja, Europa ligger tillbaka på kupongen här ja. Mm. Med en, två, tre, fyra matcher. Som absolut inte är lätta att göra med alltså. Nej.
tycker att alla de här är väldigt svåra. Men det här med Malmö och Chelsea, hur fan ska man reflektera över den? Alltså är inte det bara bomb två eller? Jag är inne på det. Jag är inne på att liksom, det är mycket snack liksom om det blir nästan löjligt tycker jag. Här pratar vi om Chelsea som har en trupp som har matchtempo på absolut högsta nivå liksom. Mm. Och man ska möta ett Malmö som inte har spelat liksom en seriös tävlingsmatch på jag vet inte hur länge. Nej. Nej, jag är även alltså minus 1,25 och allt vad fan det är liksom. Jag tycker det låter extremt. Ja, och det här med någon dipp i Chelsea och sånt, det där är sådär. Alltså, nyss var det liksom, var de tillbaka och slakta Hudd så vi går in inne. Och man har harmoni i truppen. Sen får de möta ett City då som är liksom ett alltså, av... Det enda jag undrar över är ju hur Chelsea resonerar med sportelvan. Det är det som är nyckeln egentligen. Jag tror att det här är viktig rekup för dem nu. De kommer i så fall så roterar de i FA-cupen. Det är FA-cupen till helgen. Fast de möter ju United i FA-cupen om jag inte har fel va? Ja okej. Okay. Det är ändå liksom... Ja, okej. Okay. På söndag. Ja, just det. Ja. Exakt. Nej, då kommer de... Du har nog rätt där. De kommer nog rotera lite. Det är att de ser ju den här matchen över två matcher. Mm. Alltså, det enda de är måna om det är att spela oavgjort ungefär idag. Alltså 1-1 eller något. De bryr sig inte så mycket om sådana här matcher, tror jag inte. Och det spelar liksom ingen roll hur... Alltså, startelvan blir ju stark oavsett. Ja, det är det jag menar. Alltså Chelsea har en bred trupp. Det har inte så jättestor betydelse. Det är klart att det har betydelse om de skulle alltså ställa över de här viktiga gubbarna. Hazard vill man se på plan såklart liksom. Ja, det är klart. Är Hazard med då är det bara bomba alltså. Mm. För att han gör saker individuellt som Malmö inte kommer klara av liksom. Mm. Men även nu kommer William spela garanterat till exempel liksom. Man kan ju faktiskt ja precis och han kommer ju med att dominera en sån här match. Ja, nu kollar jag på en trolig. Jag menar även jag ska med kolla den nu och se vad det kommer inte en kille som Jorginho bara så dominera den här matchen liksom och slå passningar och bara det kommer bli liksom det är svårt att se. Kanté kommer väl inte spela. Jorginho kommer nog inte att spela, sägs det här. Okej. Det här preliminära är... Fast du, det här är ju sjukt. Får Higuain spela? Det är ju riktigt sjukt, ja. Ja, men han spelar Champions League bara innan, va? Nej, han spelade i Europa League med Milan, ju. Flera matcher. I gruppspelet. Ja, okej, det är jättekonstigt, ja. Hur fan? Ja, då får ni spela här. Det är helt sjukt, ja. Vi ska se. Men jag de har Higuain på topp liksom. Han ska inte få spela. De spelar nog inte han ändå. De spelar nog Giroud, va? De spelar nog Giroud, va? Ja, det borde vara Giroud. Jag kollar på elvan. Det spelar ingen roll. De kan slänga in han Hudson och Doy. Han ska också göra kalabalik liksom. Precis. Jag menar att det där är... Det till de oddsen där, alltså det är klart att Malmö, man hoppas ju såklart på Malmö, men jag tror inte man ska inte förväxla liksom förhoppningar och liksom realism i det här läget liksom. Nej, men jag tror att Chelsea vinner. Galatasaray Benfica. Där har vi en helt öppen match bara. Det är bara liksom vad så där. Vad tror du? Det kanske är hemmalaget där som man ska ha. Alltså jag läste lite om den. Det är intressant. Alltså de har ju värvat nu några spelare. Ja. Och blivit lite bättre. Samtidigt så läste jag intervju med han Benficas tränare. De kommer alltså från en 10-0 seger i ligan. 10-0, det var någon historisk grej de gjorde nu. Mm. Mm. Min utgångssträck var faktiskt tidigt att Galla nog har bra chans. För jag tycker Benfica är inte det Benfica man har sett genom åren längre.
Nej. Det är inte samma styrka i Benfica som för några år sedan. Och komma till den här IT Istanbul liksom. Han nyförvärvet förväntas spela från start. Han gjorde mål i sin debut också nu i förra veckan. De hämtade honom. Han har sprutat in mål i ett mittenlag i turkiska ligan. Och gjorde mål i debuten. Så att, och Belhanda gjorde två mål i den matchen också. Så, att, så turkarna tror jag är, har alltså goda chanser. Absolut. Jag tror att det kan vara ett fräckt drag liksom. Absolut, men det är lurigt alltså. Det är inte lätt alltså. Likaså om man tittar då krasst på den här match nummer 12 också, Lazio Sevilla, om man ser, alltså min första spontana tanke utan att kolla sträckan, det är liksom att Lazio har goda chanser. Mm. Sen när man ser sträcken också. Nej, det där är... Att liksom, att Lazio ska stå i närmare, jag tycker det är konstigt liksom. Mm. Samma sak sista matchen där, Betis liksom. Ja, det skulle kunna vara Betis, men... Men frågan om man tar bort i de här ränderna i sista. Det kanske är bara det som man ska göra. Det är tveksamt alltså. Man kan hela ränderna i alla fall. Skälet till att jag säger det är ju att du vet ju att jag har min stora favoritspelare i den. Min liksom gubbe som jag har följt i alla år. Du vet, vi ska jag säga, både du och jag. Mm. Pånytt född för 51:e gången. Hatim Ben Arfa. Ja. Supertalangen. Ja. Nu är han där och dominerar igen. Nu har han liksom fått upp ångan där i den igen. Han verkar vara liksom, han verkar vara peppad när han kommer till lag också. Då får han den här VIP-treatmenten. Sen när det ställs lite högre krav långsiktigt, då kliver han liksom. Jo, men jag tror problemet är att han har inte kunnat slå sig in i de största lagen. Nej. På grund av... Han får inte friheten. Mm. Du vet, kommer han till mittenlag, där bygger de det kring honom. Han får leka sin fotboll. Mm. Det är otroligt sorgligt att gudabenådad spelare alltså. Mm. Ja, men visst. Men vi får hela den då helt enkelt. Okej, okay, Europa Mojkern skriver där. Ett kryss galla skriver, fick han från Dybban här. Han menar att klassisk portugis fotboll, vill de bara med sig ett kryss från bortaplan. Ja, precis. Men det där var intressant som Europa Morgan skriver där, vilket jag kan tycka är märkligt, men nu får man alltså representera två olika lag. Det är ju intressant alltså, det är ju helt, gäller det Europa League och Champions League med, eller vad fan, vad gör UEFA egentligen? Nej, precis. Det blir lite för mycket liksom. Hur kan man få göra det igen och samma kupp liksom? Nej, det är skumt alltså. Fan, det här är ett fint system alltså. Det är lite mycket halvgardering kanske. Men Ajax halvgardering. Speak Spurs. Speak Brentford. Speak Preston. Ett kryss Sheffield United. Kryss två Stoke. Två Chelsea och ett kryss Galla. Inget dåligt. Vad körde du på Chelsea sa du? Två. Ja, Speak, ja. Precis. Jag drömmer inte där. Det här är jättefin faktiskt ändå. Hallå, den är jättefin. Vad ligger den på? 3888. Får jag se uppifrån och ner om vi missar någonstans? Mm. Där ser ni, nedre halvan ser bra ut, ja. Gå upp. Okay. Ja, den ser bra ut. Det är väl egentligen... Det är väl om man vill safea, så det är alternativet att man tar med även tvåan i Middlesbrough / krysset i Tottenham för att säkra upp liksom. Ja, nej, precis. Alltså, exakt. Det är där jag känner bara. Annars känner exakt, jag men precis. Krysset i Tottenham känner jag liksom. Tvåan i Middlesbrough, den skiten kliver jag. Den glömmer vi bort bara. Ja, ja. Däremot så har du rätt där med angående krysset. Men vi måste ändå hålla insatsen vettig här. Och jag tänker så här bara. Att jag har lirat de här spelen, Spurs och Ajax. Framförallt Ajax liksom. Då tycker jag att då får man gå hårt på det här liksom. Varför inte?
Ja, men det gillar jag. Det är så vi jobbar. Ja, och ibland så kommer man får skita sträcken lite ibland liksom, för att vi går efter sträcken mycket, men man måste även ta sina drag som man kommer som man tror på. Så får alla, för att alla, om alla ska spela på sträcken, det brukar vi säga det, då spelar alla likadant. Så att man måste ha lite drag man tror på. Som går emot sträcken. Jag tänker Zeni skriver där. Det är klart att vi är medvetna om att Madrid har chans att vinna matchen. Men det är precis som Bengan säger här. Va? Att vi, varje vecka, varje ny kupong, om man håller sig till sitt sätt att spela, så kommer det till slut att träffa rätt. Mm. Vi orkar inte ta med dåliga streck. Liksom. Alltså, nej, man, framförallt liksom om man inte tror på det. Om man verkligen har en feeling för någonting. Det är ju, stryket är ju en mellanting mellan liksom det här oddsstrecken och feelingen. Det är det som är så jävla kul med stryket och Europatipset. Jämfört med mycket annat är liksom, det är mycket mer feeling liksom. Tycker jag. Det är det som är så jävla kul. Det är okej att spela dåliga streck ibland. För att det gäller att inte spela för mycket matematiskt heller liksom. Men däremot så ska man ju generellt tänka mycket på strecken. Men det gäller att hitta någonting där man går lite sidväg, som man säger. Lurar lite på det liksom. Och då känner jag att det är perfekt läge. Att då kanske, när man väl tror på Spurs idag. Att spika den ordentligt. Skitsamma 49%. De vinner liksom. Jag tycker kupongen är superfin, Bengan. Alltså. Superfin alltså. Jag tycker den är otroligt fin med Preston och Brentford. Ja. Och just det med Ajax, att man går emot där. Den är jättefin alltså. Mm. Och, sen är det ju så att det ska klaffa liksom. Alltså det är klart att vi vet att Leeds kan vinna, har bra chanser att vinna här mot Swansea. Men det är ju där det ska klaffa liksom. Det ska komma 0-1 liksom. Mm. Så att Ipswich Derby också är jättefin. Jag tror på en jämn match där liksom. Med sträckare till 11%, eller? Inte klok ju. Ja, visst. Ja, det är helt galet. Det är helt galet. Det känns faktiskt som en spännande. Jag tänker att jag ska lämna in där nu när vi har gjort det, eller vad? Det tycker jag. Nu blir jag flygpeppad på det här. Faktiskt. Vi får köra någon tävling och låta ut någon liten procent här på hemsidan. Eller på Facebook kanske då. Eller på hemsidan. Men det lägger ut senare ikväll. Fan vad grymt. Jag lämnar in det här. Bam. Ja, fint game, man. Fan vad glad jag blir att... att den fick sitta. Något som var klart i halvtid höll på att bli drama och vi var nära att missa under 2,5 där. Mm. Så det var skönt ändå att den fick sitta. Kan vi visa dem? Sälja andelar. Det skulle man kunna göra i sig också. Man kan sälja ut ett andel här. Är det där vi ska göra istället för att lotta ut? Vad tycker ni? Om ni gillar systemet. Vackert fetal. Ja, kärlek alltså. Nu jobbar vi i Europatipset. Det är precis vad vi gör. Ja, men det var snyggt. Precis som du sa, det här med Europa. Med liksom, dina grundspel 2 dagar på rad har det suttit. Men sen så försöker du liksom... sen är det Newcastle var ju löjligt alltså. För mig var det ju klar frispark. Jag menar, kollar man på den reprisen så. Ja, det är så, jag kollade med det. Jag kollade med sen han så gör, är det han kan gör, men menar, när man blir slagen liksom bakifrån så där liksom, det är klart. Du ser ju, han gör det ju snyggt. Han kommer upp med armarna en millisekund och håller ner målvakten och tar bort dem. Ja, men han är på väg upp liksom. Precis. Men det är klart att det blir svårt. Han får luft upp och målvakten får luft neråt liksom. Ja, ja, ja. Och tar han bort armarna på en sekund liksom. Ja. Nej, sjukt alltså. Ja, nej precis alltså, men det, samtidigt så är det ju liksom otur med allt möjligt liksom. Men jag menar,
i och med att han gör så här, nickar inte ens in den liksom. Han får det någonstans liksom, alltså där han hänger, han drar med sig målvakten in, alltså det var ju ett konstigt mål i alla fall. Det ska aldrig det ska aldrig vara ett det mål, tycker jag. Men så är det ibland. Det var ett jävla snyggt spel i alla fall. Nej, men alltså jag vet inte vad som är enklast på England, och sälja ut några andelar, hur smidigt det är liksom. Det kan du. Men det gör jag ikväll i sådana fall, för det här är ett spelstopp rätt sent. Och jag tänker att det gör jag då när jag kommer tillbaka. Jag tänkte dra faktiskt en sväng här och försöka hitta någon litet squashpass här innan kvällen. Det är inte fel. Du ska spela squash eller? Jag tänkte spela det faktiskt. Men det ni får vara med på det, att timman går på här om 3 timmar. Så börjar timman spela poker. Jag tänkte att sen dottern har somnat och sånt, då hoppar jag in lite och snackar lite gött i streamen också. Det kan vi göra. Sen ska vi streama poker ikväll, och det kommer bli lite fotboll, lite poker och allt möjligt. Så att det blir klassiskt onsdagsmys med sugan. Selektivt minne, ja precis. Nej, men det är sånt som händer. Man har varit med om värre bad beats. Den värsta bad beaten i år, det som man kommer ihåg på det där med övertid och sådana grejer, det var Liverpools mål mot Everton. Om ni kommer ihåg den. Nu hade vi spelat plus 1,5 och grejer. Men jag hade även spelat liksom, det var stryktipset, kryss 2, eller ja, med utdelning och så vidare. Och sen hade jag ju spelat kryss 2 i matchen till 4-5 gånger liksom. Ja, det var helt sjukt. Och sen kommer det målet med Pickford liksom. Jag vet inte fan vad som hände liksom. Det var det sjukaste. Ja, den var ju helt, alltså det går inte med ord att beskriva upplevelsen när man får sånt i ansiktet alltså. Jag vet inte fan, man pratar i poker om EV liksom. Jag ska inte låta liksom, men jag börjar undra pengar. När fick vi själv en sån typ av vändning liksom? Eller ett sånt sjukt mål till ens fördel liksom. Jag försöker vara liksom rättvis jag känner att det var länge sedan man fick ett sånt mål själv till sin fördel liksom. Jag försöker titta på det. Nej, precis. Det är lite löjligt att just de här riktigt sjuka målen, det brukar inte vara vi som får dem liksom direkt. det vänder kanske. Jag kommer ihåg förr i alla fall. Jag kommer ihåg en grej för några år sedan. Då hade jag så här högspel på Spurs, raka spelet mot Everton en match. Jag hade över 2,5. Och det stod 0-1 till Everton. När klockan nådde 90. Och exakt i 90:e så gjorde Spurs 1-1. Och då bara kände jag så här, det var 3 eller 4 minuter tillägg. Man fick liksom, och så fick man 2-1 i 93. Alltså, förstår du? Jag kommer ihåg det. Det här händer inte. Man blir så överlycklig. Du kommer ihåg det. Det var 3 år sedan. Jag känner igen det. Ett annat mål som vi ändå var rätt så nyligen som var... Det var ju... Framförallt alltså det som hände med Brasilien mot Costa Rica i VM. Ja, den får man ju... Ja, absolut. I VM, ja. 0-0. 0-0 i 90. Ja. Och vi hade, den får man ju faktiskt, VM var bra för oss faktiskt. VM har slagt var det. Ja, det var bra för stugan. Men jag tror det hade mycket att göra med hur vi jobbade också. Ja, men det var det ju. Ja, men vi körde huset och var sjukt seriösa liksom. Det är ju det här, har man en vardag där man liksom har en massa annat i huvudet hela tiden, då är det svårt att ha klart huvud liksom. Så att det brukar alltid vara bra att åka iväg sådär lite, och när det är riktigt event så slakta, man ska slakta liksom. Men vi gör så att vi jobbar ikväll, och sen går timman på snart. Så får ni ha det så jävla gött så länge, gubbar. Gud, gubbar, lycka till! Hej! Hörs vi!